Hörrni, Captain American finns ute och köpa i shoppen. Glöm inte bort att använda koden Sightas nu i Support Creator för att uppskattas otroligt mycket. Do it right now, hörrni. Ja, tjena och passa igen, everyone. Jag välkomna ska just du där. Vara tillbaka till en hel video här på min kanal. Och idag, som ni ser framför på skärmen, så har Fortnite gjort nytt samarbete med Marvel. Och idag så har de släppt en skin som heter Captain American. Och alla vet nog vilken Captain American är. Det är en liten superhjälte i Marvel-världen. Så det finns ute nu. Är ni på min kanal nu, dra en prenumeration på min kanal. För det uppskattas otroligt mycket. Det är liksom ungefär 70% av min kanal som inte ser på min kanal som kollar på mina videos. Så subba nu om ni vill göra det. Och glöm bort att använda koden Saito som jag sa i början. Och glöm bort att like den här videon också. Om du tycker om Marvel eller Captain America, dra en like den här videon. Boom, do it right now, okej? Okay? Why not liksom? Men ni ska kolla på videon nu och se hur trailern ser ut till videon. Let's go. Coolt ändå, wow. Det där är fett ändå. Oh, vad är det där? Get it now. Right, så nu ska vi köpa skinnet. Det kostar 2000. Varför får man två olika? Nej, en är den här pickaxen. Och det här är... Ah, det är en pickax också. Ah, så om vi går ut på iShoppen så har vi den här. Så har vi, oh, vi har två olika. Grand Salute. Ja, man liksom... Oh, coolt. Oh, ballt. Och sen har vi själva skinnet. Så det kostar 2000. Nice är det. Så jag ska bara fixa lite cash så kan man göra det liksom. Bli giftat skrivet mig för att jag kan fortfarande lägga in pengar på mitt konto. Jag har inte mer att Epic Games än om att få bli anbannad. Så nu har jag skinnet. Boom, boom, här har vi. Ska vi equipa den, equipa den, equipa den. Boom, let's go. Nu kör vi ett game. Vi kör en Gold Soil Duo. Jag tror helt ärligt att det inte är så jättebra att spela in just nu. Så vi får se. Vi får se helt enkelt. Vi får se helt enkelt, okej? Okay? All right, hörni, nu vinner game. Ej, kolla vad coolt. Kolla. Ej, vad fett. Kolla, det är jag lite sia. Jag tänker att om vi dör nu på en gång, alltså ganska fort, då går in i Team Rumble och kör ett game bara. Och kolla liksom hur skinnet ser ut riktigt rejält liksom. Men jag känner att vi hoppar här. Vi kör här. Vi kör här. Vi får se hur mycket jag klipper den här videon. Vi får se om jag hinner det. Klockan är runt 2 nu, så ska jag hinna klippa den och lägga upp den liksom. Jag måste sova också. Så vi kommer att få lägga upp två videos idag. Vi får lägga upp en till klockan 17.00, så vi har två videos idag. Så det är nice, eller? Det är nice, det gillar vi. Så två Fortnite videos idag, men imorgon så kommer det komma en CSGO-video igen. Fast jag får mindre lite views, ni ser att vi nu har CSGO, men fast jag får mindre views så kommer jag ändå lägga upp, fortsätta lägga upp det liksom. Så. Och lag. Oh god, hi. Tjorre, ej. Thank you, oh, shotgun, ej. Det är sniper, ej. Hejdå! Det är bra start alltså, bra start. Den jäveln. Jag måste vara borta, bomb. Nope. Ta till nära. Två snipers bara. De kör. De pangar på borta alltså, de kör. Nu behöver jag bara en scar, sen bara ska jag slakta allt på sån. Jag är odödlig med den här. Oh, jag är där. Ah, de hörde mig. Och min rocket launcher var inte laddad där. Men nej, vi går över till Team Rumble bara så kan vi se lite mer på skinnet hur det ser ut och sådär.
Jag känner att vi behöver en sån... Jag känner att vi kör lite chill vidare, vi kan snacka lite, vi kan ta det lugnt. Vi behöver liksom inte stressa genom att ha det här dunder super gameplay. Vi behöver liksom stressa med sånt. Vi kommer bara ta det all... Nej, jag är redo upp nu, jag ska ju lämna. Varför är det bara blått här för? First kill, science, taking the first kill, my friend. Men hörni, droppa också en kommentar nere för vad tycker ni om skinnet? Do it right now. Do it right now. Och bara vi kan snacka om det här med CSGO också förresten. Jag är väldigt glad att ni tycker om att jag har börjat med CSGO igen. Men många säger bara, men din kanal kommer växa igen, din kanal kommer bli bättre och jag saknar CSGO och bla bla bla. Det känns som att det är ingen som vill se min förra CSGO-video. Jag tyckte den var bra redigerad och det var rolig idé liksom. Men den fick typ bara 3-4 tusen views liksom. Då tänkte jag liksom, vad kan vara fel liksom? Är det jag eller jag har ingen aning. Så vi får se, men jag kommer ändå fortsätta med det jag tycker är kul. Jag tycker CSGO är faktiskt kul nu igen. Så jag kommer köra med det som jag tycker är kul. Så jag hoppas ni är taggade för det. Fast inte många här kanske tycker om CSGO, utan det är mina gamla följare som tycker det är kul. Och ni får också kommentera nedför också. Ska jag börja göra lite så här helicase-videos eller sådana här case-openings. Du får jättegärna droppa det i kommentarerna, för jag kommer inte göra dem om inte ni vill det. För liksom, det är ju ändå liksom så här typ av gambling, och det är ju lite så här det klassas som, eller typ, jag vet inte hur jag förklara. Det är mer accepterad gambling än vad vanlig gambling är, alltså kasino och sådär, tydligen. För egentligen så är det nästan värre, för att ni kan ändå logga in utan att ha en bank-ID typ, till exempel. Men vi får se. Det är gött att snacka lite mer. Bra värde idag. Känner att det var en sån video idag, att man liksom, vi bara sitter och snackar med varandra och bara har det jävligt gött helt enkelt. Underbar. Rakt i ansikt. Händer. Moppy bara runt. Vad är sämst? Cirkeln! Ligger 10-10. Alltså vi ska vinna gamet. Jag ska kötta så bara gott jag kan nu. Jag kan snabbna cirkeln va? Vad helvete. Vad hallå alltså. Just jag har ju glider. Jag glömde helt bort det där alltså. Aj. Jag har rockat en standard shotgun i någonsin. Haha, hello! Frågat hi. Vart är alla? Vad är det för något? Och det är någon ring. Okej. Okay. Ooh, I'm too fast and furious. Let's go. Oh, en Deadpool. Roshan, det är Marvel nu. Inte någon DC eller Vad är Deadpool? Är det DC eller Marvel? Jag tror det är DC, jag kommer inte ihåg. Vi drar härifrån och där uppe, här uppe alla slåss. Jag har 0 kills, 0 deaths, 0 deaths brorsan. Jag kommer brorsan. Ooh.
Ge mig där. Thank you. Minns det är bra. Det behöver. Kungen är du. Don't mess with Cyan. Okej. Okej. No. Noll kills bara. Noll kills. Åh, jag har 12 kills. Vad händer? Jag rockar ju sönder det här gamet alltså. Kolla nu, min sniper. Sju som fått andra. Look. Jag har noll kills, jag har noll kills. Jag har noll kills, eller noll kills, noll death menar jag. Där är han, han fick han, nice. Tror jag, eller? Den här då, sniper här nu. Varför är musen konstigt typ? Jag vet inte varför. Åh jäklar, hej då! Vi ligger ändå ganska jämnt i gamet. 40-39. Jag glömmer alltid bort det där. Vad sköt jag på den här fickan då? Så jag är nöjd. En till skarre. Vad healar inte för? What? Vad har jag med mig? Tänkte väl. Jag har tie. Han mot mig. Den där är fan noll. Ah! Vad händer? Ah, jag brinner! Nej! Inga zero deaths, brorsan! Inga zero deaths! No! Det laggar lite grann spelen också. Det, liksom, det blir inte samma FPS som jag brukar när jag streamar. Men jag har min streamingdator. Det är för liksom chokar ibland. Alltså wow. Den här shotgun är dock bra i sån här. Ah, nej, skjut då! Jag är 18 kills, jag har gjort typ halva gamet här för att de känner som. Vi pangar på dem bra alltså, vi vinner, vi kommer vinna gamet tror jag. Jaha, okej. Nice boys! En millisekund tidigare. Vi vinner ju nu. Vi vinner. Vi vinner. Let's go! Let's go. Last kill också. Boom! Boom. Right on it.
Hoppas ni gillar den här videon. Glöm inte bort att likea, glöm inte bort att kommentera, glöm inte bort att checka in min musata och min extremdick och glöm inte bort att använda koden site och sitt creator och en ny på min kanal. Dra en sub, allt sånt där skit som ni bara älskar. Och jag vill bara säga, jag älskar allihopa. Ni som supportar mig genom den här liksom, inte svåra stunden, men liksom lite annorlunda stunden som händer just nu på min kanal. I alla fall, tack för alla som supportar mig. Bästa är ni. Glöm inte bort att checka in skinnet så hörs vi. Och ses vi. Ha det bra. Hej då.